att inför det här. Men jag måste ju ändå fråga då, hur han ska vara, han som ska komma in. Någon som är glad skit som jag. Ja. Empatisk, viktigt. Ja. Och så visst inte tar sig själv och livet på för stort allvar. Och som älskar dig. Ja, den ska vi hitta. Jag tycker jättemycket om mig. Ja. Jag är ju den här tuffa som klarar av gården själv. Och det är inte att jag behöver en man, utan jag vill ha en man som är en väldigt trygg och stabil person som man kan krypa upp i famnen hos och få vara lite sårbar ihop med. Men jag tänker att vi ska prata lite och titta lite mer. Ja, han måste ju vara intresserad av djur och natur och det här livet. För det är hela jag. Jag är ett barn av naturen. Det måste man tycka om.